Maria Magdalena. Vad säger du om den låten? Den har Peter skrivit. Ja. Han där. Kanske en av de överlägset bästa låtskrivarna i Sverige. Jag tycker att det är Peter Eriksson som skriver på den. Alltså faktiskt. Det var se bara tack. Tack så mycket. Man har tur ibland. Ja. Ibland har man tur. Men du är tur på det. Du har ju tur på mesta nu. Utan just med kroppen. Den har du inte tur. Vi pratar om det. Vi kan ta det en annan gång. Hörrni, vi ska ta och spela en låt som jag aldrig har spelat på Boden. Fast jag trodde att jag hade gjort det, men det är en ganska lätt låt tydligen. Men vi testar den då. Jag tror att den börjar da, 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 da. Är det så? Just det. Jag testar.